Tja, jag ska ändå slänga den här så det är ingen problem. Hej då, grymör. Så. Det är sant. Nu är den borta. Nu tar jag hela skiten. Nej, nu ska jag kolla vad som hur det ser ut här inuti också, det vill jag kolla. Under alltihop. Nej, det är fel. Så här ser det ut. Under hela. Nu är det löst jag har. Inte så mycket kvar om det. Som jag får bestämma. Så här ser det alltså ut i innanför en sån här platt-tv. Det ser man. Bara en liten bit till kvar, vet du. Och den här lilla biten. Tätt kortet till min platte. Och det här har vi den andra saken. Några stycken kablar är liksom klippet. Oh wow. Den kommer inte längre. Så ser den ut. Och sen har vi också själva den här platt gris i mosset här. Får se då. Så. Ser ut som en svart tavla, vet du.
Kabak parlar zaten de. Skriver bir tane nokta kaç. Ja, det kanske jag gör. Jag ser det på skruvar, vet du. Man kan skruva på här också. Ja, då. Jag vet inte om jag kan återkomma åt den där lilla. Nu går den åt. De här kommer jag ju slänga de här sakerna, men... Vet inte, vem vet, man kanske kan göra någonting av det. Jag vet inte, jag kan ju ändå slänga någonting. Så det kanske går att göra någonting mer då, men...